fait. Café? Ouais. Café? Yo! Yes! Vad så? Ja men vad fan? Det var inte gott. Det var igår senast. Nej. Kaffe? Ja. Nej förresten, skit i det. Vad är det här för deltagare som inte dricker? Kaffe? Ja. Ja. Mm. Vad fan är det här? Kaffe. Har du druckit det? Nej. Lovar du? Ja, ja, ja. Är någon som har druckit ur det? Nej. Jag. Bara du. Är det gott? Mm. Jag tar den här. Ja. Mm. Vi ser. Robin har kaffe. Jag ger mig kaffe. Ha det gott. Ja, hej då. Kaffe? Nej. Kaffe? Kaffe? Inte just nu. Jag dricker inte kaffe, men jag dricker mjölk med kaffe. Men typ så här mycket mjölk, så här lite kaffe. Någon som vill ha kaffe? Kaffe? Nej. Kaffe? Kaffe? Nej. Kaffe? Åh, tack så mycket. Ja, så ja. Ledare kan man lita på. Var det inte gott? Här är någon man kan lita på. Kaffe?